C'est la neuvième vidéo d'Halloween. Jag ska spela in en video för oss, men den la jag inte upp. Bara för att då. Alla barn in i fortet. Det är verkligen rum du har. Rum. Det är så jävla rum. Defend. Good. Marschera vidare, anfalla svärdsstyrkorna. Reklam. Det här är ju en ljugreklam. Det är liksom inte att alla gubbar faller ihop sådär. Där ska det inte bli oss med bil. Så här gör man ungefär bara att man inte... Det där. Typ silbord. Jag kommer inte upp med så mycket. Det så går tack vare massa. Det är stör. Jag har fått att jag kan köpa en massa gruvarbetare. Jag råkar nästan aldrig köpa en massa. Jag vill inte så mycket om att ha gruvarbetare. Min kring är att skaffa så mycket soldater som möjligt. Jag anfaller på attack. Jag anfaller med 4 stycken rumpor. Och det finns 4 stycken svärdsnickor. De har svärd, tjej. Vi har bara små påkar. Fusk! Där!
Cara, meio que bem que empurra, cara. Ai, acho que eu tô indo, som do mesmo. Skada, om du kanske skadade. Skitskadade. Det går dåligt för snickorna i krig. Oj då, jag ska inte attackera. Jag vill inte samla. Och nej, tillbaks! Kalla tillbaks alla till fortet. Alla barn inne i fortet, det börjar bli... Det går inte så bra för snabbt. Attack! Oj, det är lite snabbt. Jag ska bli en sån här. Nu ska vi... Jag är en dålig krigare! Det är för mycket fågelljud här. Vi kan inte spela en ljud som är i fågelljud. Det var kallt. Det var vinter också i det här rum. Man the fort! Defend! Attack! Svärdkyrkan är livsfarlig i närstid. Dada den med huvudskott från Arkidona. Har jag Arkidona man ska använda? Men det är livsfarlig i närstid så man ska använda en Arkidon. Arkidoner ska man använda. Vi kör på med en massa Arkidoner. När jag hugger i stenen. De här fågelljuden kan man inte. Kan man inte göra för gott. Men det blir bara fast. Det är bara för att... igen. För att det inte är lite igen. Kolla här. Så här är det. Man drar ett streck. Och det är typ. Nej! Nej! Alla barn in i fortet. Oj. Defend! Man ska döda dem i huvudet. Då är jag ju en svärdsäckning. Attack! Jag kan inte förlora, jag kan inte förlora, jag kan inte förlora.
Har varit i rymdlandet länge, många hundratals år. Har man varit i rymdlandet? Inte hundratals år, för då fanns inte filmen bara. Men ingen av dem här borde vara hundratals år, man får vara med. Då skulle man ju vara döpt länge sen. Speciellt liksom på rumptiden så blir man inte så gammal. Man brukar inte bli så gammal på rumptiden för att man var så dyr så mycket och så var man så fattig. Om man inte hade råd med någonting och rumpfesten höjade och maten gick att ta slut. Anfaller de? Svärdskyrkan är kända för att... Åh nej, deras bågskyttar är bra. Nu kommer det jättemycket fåglar. Skit också. Alla barn in i fortet tror jag. Nog. Nej, vad håller du på med? Korkat. Alla barn in i huset. Vi måste ha fler arkidoner. Man the fort. Det var bara en som blev kastad. De är ju skitbra med sådana svärdstyrka. Egentligen bara svärdstyrka. Vi köper in lite fler gruvbarn i armén. Som ska leta. Som ska hugga i gruvan efter lite saker. Skit också han. Nej! Det är ett... Nu är det verkligen lite rumskrig. Här är rum... Rumt i världskriget. Vi får avsluta nu. Håll käften så ses vi nästa video. Jag har köpt en sån sist som jag ska göra. Hejdå! Mm.